12.34 för enkla uttrycket. Som ni ser här, jag skriver. X är därmed h i parentes i kvadrat subtraherar med x i kvadrat dividerar med h. Okej? Det här är verkligen i definition av derivatan. Okej, vi skulle förenkla det här uttrycket genom att använda kvadreringsregeln. Så har vi x upphöjt till 2 och därmed 2hx och därmed h upphöjt till 2 subtraherar med x upphöjt till 2. Kvadreringsregeln dividerar med h. Så ni ser, den här blir 0. Så har vi, jag skriver så här. Så har vi 2hx och därmed h upphöjt till 2 dividerar med h. Men vi har gemensam faktor som är h. Så har vi 2x är där med h. Dividerat med h. Så den här blir 1, så har vi bara 2x är där med h kvar. Den andra är att genom att använda kvadreringsregeln. Som ni ser här, jag skriver här kanske en gång till. X är där med h. Parentes i kvadrat subtraherar med x upphöjt till 2 dividerat med h. Så om ni ser här, den här är kvadrat. Den här också en kvadrat. Och vi har subtraktion emellan. Det betyder att jag kan använda omvänd kvadrerings, konjugatregeln. Så har jag den första. Är x addera med h addera med x. Det första. Den andra är x addera med h subtraherar med h, x. Parentes där. Så att ni vet vad vi skiljer på. Och h. Och då har vi x addar med h addar med x. Den där nu. Och den andra x addar med h subtraherar med x. Eller där med h. Så har vi, varför det är lite sned. Den här blir 0. Så har vi h multiplicerar med, den här är h där nu, och vi har 2x adderar med h dividerar med h. Som ni ser nu, det är 1 h dividerar med h är 1, så har vi bara 2x adderar med h kvar.